Another elevator. KONE. Vad ska du göra? Jag ska till UNICEF. Va? UNICEF ska jag. Okej, vilken våning är det då? Det är 5. Du då? Du ska inte till UNICEF? Nej, jag bara gillar hissar. Ja, tänkte om, tänkte vi, bara, om vi var på samma. Samma. Tänkte bara kolla in och se vad de hade för hissar. Mm. This elevator is organized by KONE, but it's unbranded. We are at Sankt, Eriksgatan 46C. Våning 2, en trevåning. One white door button always lightens up.